Shu allihopa, det är en Kulusevski här. Tjena, det är Robby Quaison. Shu, Yasin här. Shu, det är Daliara. Vill du ha chansen att vinna 20 000 kronor och få titeln som Sveriges bästa showare? Den 9 maj kommer det spelas en mot en turnering i Spångas fotbollshall. Det du behöver göra är följ Sveriges showare på Instagram och anmäl via DM med ditt namn och ålder. Det kommer vara en fet fotbollsfestival med massor av andra priser. Jag hoppas vi ses där.